Det her er min øyngstakker. Det her er Tekne. Det er det vanlige stelle. Det her er hennes hund. Det er Blom, og det er Bloms lille søster. Det er Muse. En liten fe. Og det her er den lille rot. Hun Stellas lille søster. Og her er Stellas kusin. Hun heter Sonja. Og her er Blå. Og her er den der rød. Og her er Rosa. Det er Flora, og det er Floras lille søster Natur. Så, det her er alle tjejer som bor i. Ja. Kanskje alle. Men de er jättefina och faktiskt jättefina och magiska. Och de har vingar som Astella har. Orange och så stjärnor. Och Musa har blå och så några. Som Nio. Och Blom har jag också blå. Och hon har hjärtat på. Här är alla. Och de är så fina att de har vingar. Och den här lilla tjejen, hon är starkare. Och hon har vingar som är jättefina. Hon har jätteblå och rosa. Och så